Jag måste berätta någonting snabbt. Jag skulle på ute på Dalarö hyrde vi ett hus. Och Monica sa att det kommer lite folk imorgon och så vidare. Och det var Williams kompisar, så det var lite blandade människor, va? Och då sa jag, vad är det för några? Det är några från Enskilda banken, det är liksom lite folk. Så ta det nu jävligt lugnt. Och så försöker jag ta och dricka inte för mycket och så vidare. Så satt vi på bryggan, kom massa tjocka, stora fina båtar och körde in. Så satt vi på bryggan där. Och så placerades jag jämte någon som heter Henrik eller Eskil eller vad han heter. Någonting. Och hans fru var väl en 10-12 stycken, va? Det skulle vara trevligt. Och så frågade de om mig då, vad jag gör och lite om Persbrandt. Klart, damerna frågade vad gör han och så vidare. Så frågade jag Eskil och Henrik, vad gör du? Och då sa han att jag var med bonussystemet. Vad sa du? Så jag arbetar med bonussystemet på Enskilda banken. Gör du det? Så vad är det för någonting? Därför det vet jag inte fortfarande och det försöker ta reda på det i den här filmen så kan jag hjälpa till. Och då viskar någon i örat på mig 30 miljoner förra året, eller till och med 40 miljoner förra året. På vad? Och så ville inte han prata. Och så vände jag mig till Eskil eller Henrik igen och sa att tjänar du så mycket pengar på banken? Vad gör du för någonting? Så jag. Ja, jag har hand om bonussystemet. Vilket bonus? För jag visste inte vad det var. Vad är det? Vad gör du? Sitter du framför en dator? Går ni omkring eller har ni möten och sånt? Vad gör du? För att jag är uppförd en arbetarfamilj så jag vet vad folk gör. De bakar eller de bygger vägar och sånt. Då sa hans fru, nu räcker det, Tommy. Jag har kommit hit för att ha trevligt. Vad är det nu då, sa jag. Nej, men du frågar Henrik hela tiden han gör för någonting. Ja, men är det inte okej då? Nej, det tycker inte jag, utan nu ska vi ha trevligt. Och så sa Monica, nu lägger du av. Och då tänkte jag, vad fan är det som är fel? Så jag frågade honom igen, då tog en sup och sa, jag måste få veta vad du gör. Nej, men nu kan man inte ta upp detta igen, va? Och så vidare. Och jag fick aldrig veta vad han gjorde, annat än att han tjänade en jävla massa pengar, va? Och dagen efter så skulle vi ha en gemensam segeltur som skulle mötas på bryggan. Och så skulle vi segla ner och titta på Torsten Flink och så vidare. Ingen kom dagen efter. Jag stod ensam på bryggan. Alla var försvunna. Då tänkte jag, vad fan beror det på att jag frågade om det här. Det var nästan första gången jag hörde det där 15 år sedan, bonussystemet. Jag tänkte på Sträng, när han levde, han tog upp banken av näringslivet och sa, nu gör vi så här gubbar. Så gjorde han, nu är det tvärtom. Att regeringen går upp till, i och med att makten har flyttats över på banker och näringsliv. Men grejen är, jag måste gå, men grejen är det kom ingen till den festen. Och där upptäckte jag någon sorts jävla inflammation då när man tar upp vissa saker. Och det tror jag att det är väldigt många människor som gör sjukvårdsbiträden och som vi alltid talar om. Men folk som har vanliga jobb, att vad fan är det som försiggår där? Och om man kunde reda ut det på ett vettigt sätt. Man läser ju bara såna här rubriceringar. I en tidning så stod det för några månader sedan att det var 4 tyska direktörer som hade kommit upp och anställt sig för de var så oerhört skickliga så de hade fått väldigt bra betalt. Förr när jag jobbade på Volvo så direktör Gabrielsson som då var chef för Volvo vid en Lucia-fest vi hade så kom lönerna och delades ut på festen. Då fick han också ett lönekuvert. Han fick 1 miljon spänn för att han ägde eller så att säga, skötte Volvo och sen kom Engla och PG och då förändrades väl. Men på den tiden fick en direktör ett lönekuvert. Hur kommer det sig att inte de som arbetar inom näringsliv och bank, om de får 500 000, låt oss säga det, i månaden. Eller kanske 1 miljon, räcker inte det? Räcker inte det i lön? Utan då ska de ha ytterligare pengar, vilket ju inte vanliga människor får som bygger de här gatorna eller som... Här, har ni sett det här? Här har man ju slagit upp. Occupy heter den helt enkelt. Jag vill inte säga att det är rörande, men det är säkert nödvändigt. Var det än börjar, hur lite det än börjar. För att ta reda på vad det är som sker, så att säga, med våra pengar. Jag pratade med en bankdirektör för ett tag sedan. Då sa han att vi måste ha duktigt folk. Och ska vi ha duktigt folk så måste vi betala bra. Annars åker de till London. Låt dem åka till London, så släpp iväg dem till London. För det kommer alltid finnas andra människor som kan sköta banker och sköta företag och få en ordentlig vanlig lön och det kommer att gå bra. Mm.
Ja, jag kan ju hålla med vad du säger. Alltså, problemet är ju då lite grann att de bestämmer lite grann sina egna löner och det är väldigt få som kontrollerar. Mm. Och poängen är lite grann nu, om vi tittar på inkomstfördelningsstatistik och sånt där, så är de allra rikaste som har dragit ifrån. Det gäller Sverige och det gäller USA. Det finns den här Occupy Wall Street-rörelsen som talar om vi är de 99%. Och det ligger väldigt mycket i det. Det är 1% av de höginkomsttagarna som verkligen har dragit ifrån resten. Så den där bilden med tårtan, 10 personer som ska dela på en tårta med 10 bitar. Det är så att en person äter upp 9 bitar och resten får de 9 tag på en tårtbit så att säga. Ungefär, ja. Sverige hade den jämnaste inkomstfördelningen någonsin i början på 80-talet. Och sedan dess har inkomstfördelningen bara blivit mer och mer ojämn. Nej, men man kan väl säga då att avreglering av finansmarknaderna som började olika tider i olika länder har gjort då att man, det är en enorm ökning av omsättning på de här marknaderna. Och sen jämför de sig med varandra. Alltså det är intressant att se de här bonus och löner och sånt där. Att när man börjar offentliggöra det i tidningarna i Sverige och utomlands så tänkte många att det här kommer att dämpa lite grann girigheten. Effekten var precis den motsatta. Då satt de och jämförde lite sån här pittmätning. Nej, men han tjänar ju 12 miljoner och hans företag är mycket mindre än mitt. Jag har bara 11 miljoner. Ja, jag är ju bäst va? På det jag gör. Kanske bäst i Norden, kanske bäst i Europa. Jag tänker då framförallt på skådespeleriet. Men också på regisserandet nu har ju utvecklat sig till. Låt oss säga att Om jag skulle jobba inom näringslivet så skulle jag vara bäst. Jag skulle vara en av dem som de absolut inte ville skulle åka till London. Utan att jag skulle vara hemma och jobba och göra föreställningar. Och när jag gick från Dramaten så fick jag 42 miljoner kronor i avgångsvederlag. Det är för att jag har jobbat så väldigt mycket. Sen lämnade jag Europafilm. Där fick jag skulle gjort flera filmer som inte blev av. 33 miljoner var det väl. Och sen arbetade jag på SF där vi skulle gjort Fröken Julie och sånt och det blev ingenting. Men jag fick i alla fall pengar och fick 16 miljoner för att det inte blev något överhuvudtaget. Och sen här nu har jag ett avtal om jag skulle göra några föreställningar som inte skulle gå och inte skulle betala sig för publiken. Så får jag 40 miljoner har jag det. Det innebär alltså att bara i avgångsvederlag och man kan kalla det för bonusar har jag, i och med att jag dessutom är bäst, fått ihop 190 miljoner på 15 år. Och jag ska säga det att jag är nöjd, men jag är också irriterad. Därför jag vet en annan regissör och skådespelare som har kombination som har gått av nu och som tog med sig 330 miljoner kronor. Och det är klart att det svider, sånt svider va. Men och det beror ju bara på att jag är bäst. Det är där pengarna kommer. Sen klart att kassorna blir tomma här på teaterna, men det är uppriktigt talat, det skiter jag, för jag är värd mina pengar. 350 miljoner. Tack för kaffet. Vinterfåglarna har gjort sig beroende av fågelbordets foder. Koltrastarna slåss om utdelningen.
Hjortarna däremot blir helt utan bonus. Jag tror nästan att man börjar ifrågasätta hela den moderna kapitalismen på ett sätt. Därför att det som vi har trott på ska liksom leverera så mycket bra saker, effektivitet och ett bättre samhälle, har liksom inte levererat det riktigt. Jag läste faktiskt någon som tidigare var ordförande i Storbritanniens motsvarighet till Svenskt Näringsliv. Han sa att liksom, den fria marknadsekonomin, den finns ju för att den ska leverera två saker. Den ska leverera en effektivare samhälle än alternativet. Och den ska bidra till att välståndet ökar i samhället i stort. Och på båda de punkterna har ju man faktiskt anledning att sätta frågetecken just nu. Men kapitalismen är ju i kris, va? Och eftertänksamma borgare, sådana som man hittar inte på Dagens Nyheters ledarsidor utan i de rosa tidningarna som direktörerna själva läser och politikerna själva läser och som ligger i travar i entréerna på departementen, nämligen Financial Times och sådana organ. Där resonerar man ju idag bekymrat över den här utvecklingen och man talar inte på något sätt om någon segrande framgångsrik kapitalism utan man diskuterar kapitalismens kris på samma sätt som man inom vänstern har i många år så att säga har diskuterats kapitalismens inneboende svagheter. Det är ett problem i Sverige, ett problem i många andra länder. Och det här har pågått i kanske 100 år. Att bankerna har kunnat göra stora vinster och medan risken har burits av skattebetalarna. Och varje gång det har blivit en räddning och staten ryckt ut så kan man se att då har bankerna ökat risktagandet ännu mer. Så nästa räddningspaket har blivit ännu dyrare och så har det fortsatt så. Och den här senaste kraschen, det är ju den största någonsin. Och det är först nu man inser att vi har inte råd med en ny krasch. De här bankerna har ju blivit så stora och fått en så central roll i världsekonomin att de kan ju inte tillåtas gå omkull utan väldigt allvarliga ekonomiska följder. Det vill säga att den som har lånat ut pengar till en svensk storbank kommer inte förlora pengar. Även vid en krasch. För då går svenska staten in och räddar. 2008 då, under kraschen då, så fick ledamöterna i finansutskottet några dagar på sig att skriva på den här blanka checken till bankerna. Annars så skulle då Sveriges ekonomi gå under, va? Om man inte utfärdade statliga garantier för bankerna och så. Ur deras perspektiv, och nu säger jag inte att de alltid medvetet agerar så, men som systemet fungerar. Så de känner alltid på att ta lite mer risk än vad de borde ta. För deras utveckling och deras prestationer mäts hur aktiekursen går. Och det mäts i sin tur på vad är avkastning på kapitalet. Och ju högre avkastning desto bättre går aktiekursen och desto mer kan de tjäna. Så att det där hänger ihop, att både ägare och ledning är i någon slags symbios där. Medan då de som bär den egentliga risken, det vill säga skattebetalarna, de sitter lite på läktaren. Det stora som har skett nu, det är att hushållen har blivit stötdämparen i det finansiella systemet. Och det hänger kanske framförallt samman med pensionsreformerna. Därför att de är nu direkt kopplade till utvecklingen på finansmarknaden. Du är alltså inte garanterad en viss pension utan du är bara pensionen är beroende av avkastningen på de värdepapper som har då fonderats för din framtida pension. Och i de ekonomiska krascherna så innebär det då att vi kommer att få alltså en direkt utslag då i lägre pensioner framöver.